Kära vänner, välkomna till nu ett program i Assyria TV där vi ska sätta fokus på det alldeles nyligen genomförda valet till EU-parlamentet. I studion har vi gäster som ska presentera sig själva. Två kandidater, två personer som har kandiderat sig till EU-parlamentet. Och vi ska höra hur det har gått för dem. Och hur de hade förberett sig och vilket resultat det har gett, om det har gett bra eller dåligt resultat, ska vi också diskutera orsakerna kring det här, de här resultaten. Jag säger välkomna till Robert Hanna från Folkpartiet och Isak Bet-Simon från Miljöpartiet De Gröna. Tack. Jag tycker att ni ska själva presentera er först, en kort presentation. Vilka är ni? Vem är Robert Hanna? Varsågod. Okej, okay. Ja, jag kan börja. Ja. 28 år gammal, är jag människorättsjurist. Född och uppvuxen i Sverige men har mitt ursprung i Nilgrensrätten i ett område som heter Tjejshan. Kommer från Göteborg och jobbar idag som människorättsjurist på en biståndsstiftelse. Så är aktiv i Folkpartiet sedan 3,5 år. Mm-hmm. Okej, okay. Det hörs inte så mycket att du kommer från Göteborg, men du har anpassat dig till Stockholmsdialekten kanske. Ja, nej, men det är lite mer generellt skulle jag säga. Generellt, ja. Mer rikssvenska. Rikssvenska. Ja, ja. Välkommen. Tack så mycket. Isak Bet-Simon, sen tidigare känt ansikte i Assyria TV, men får jag gärna presentera dig. Ja, precis. Tack. Mitt namn är Isak Bet-Simon. Jag var tidigare ordförande också för Assyria TV. 34 år, utbildad som nationalekonom, arbetar just nu för Finansinspektionen och varit aktiv i Miljöpartiet sedan 5 år tillbaka ungefär. Det är väl kort om mig. Mm. Har ni några politiska uppdrag idag? Just nu, tidigare, eller för vad var det, 3-4 dagar sedan så var jag i revisionsnämnden för Miljöpartiet. Alltså jag granskade... Hela kommunal nivå? Det här var hela Miljöpartiet. Okay. Jag var en av revisorna där. För det var inom partiet. Sen för sådana här arvoderade kommunala uppdrag har jag att jag sitter i kommunfullmäktige i Botkyrka. Och en nämnd som heter Samhällsbyggnadsnämnden. Och sen finns det en liten mindre bit som heter Dialogforum där vi har, där jag är ordförande för just Norsborg i Hallunda. Är det inte något, ett organ där man jobbar med demokratifrågor främst mellan det politiska etablissemanget och invånarna? Ungefär så är tanken. Och vi träffar medborgarna ungefär 4-6 gånger per år. Där vi diskuterar olika teman. Det kan vara allt ifrån en liten park, hur medborgarna vill formulera det till lite mer övergripande vad gäller trygghet och andra sociala bitar. Ja, Robert, vill du berätta lite om dina politiska aktiviteter? Jag kommer ursprungligen från föreningsvärlden, så att jag har varit aktiv ordförande och lett olika organisationer förut. Men sen jag blev aktiv i Folkpartiet så har jag varit kampanjgeneral i Bromma stadsdelen. Men jag lämnade de uppdragen för ett halvår sedan för att fokusera på mina egna kampanjer. Så jag kampanjar för mig själv mer än för någon annan. Jag förstår. Ja. Men jag kommer ha fler uppdrag framöver. Du siktar på att bli återigen aktiv med olika politiska uppdrag? Nej, jag siktar på att bli riksdagsledamot den 14 september. Ja. Det är målet. Eller det är det jag ska bli. Du ska bli. Du har bestämt dig. Ja. Vi håller tummarna för det. Vi återkommer till den här Absolut. Frågan. Men först vill jag ställa den generella frågan som kanske många personer skulle jag tro har ställt till er redan många gånger. Mm. Varför kandidera till EU-parlamentet? Ni båda, jag ska säga för informationen, att båda ni hade kandiderat. Mm. Du från Folkpartiet och du Isak från Miljöpartiet som sagt. Om vi börjar med dig, Robert. Varför kandiderade du till EU-parlamentet? Vad ville du uppnå med det? Ja, absolut. Alltså jag kandiderade till Europaparlamentet för att jag tror att jag har den bästa kandidaten för mitt parti att representera. Självklart. Man måste ha självförtroende här. Men jag är utbildad människorättsjurist. Jag jobbar runt om i världen. Jag driver flyktingfrågor, mänskliga rättigheter. Och EU-parlamentet är egentligen det bästa forumet för att driva just de frågorna.
Så att jag var en naturlig kandidat. Det var många i mitt parti som ville se mig kandidera. Eftersom jag är ganska ny och på väg uppåt i politiken. Mm. Så att för mig var det ett sätt att synas. Det var ett sätt för mig att nå ut till väljare. Och det var ett sätt för mig att kunna komma igång med min riksdagskampanj tidigare. Mycket också handlar om att få erfarenhet, att lära sig kampanja, att lära sig nå ut till media. Mm. Så att, det var många anledningar, men den viktigaste är att jag tror att jag hade varit den bästa kandidaten. Okej. Okay. Isak? Flera anledningar egentligen, men jag kan väl ta tre. Ett har ju egentligen med mitt arbete att göra. Just vad gäller den ekonomiska stabiliteten i EU, och vi känner till alla de här kriserna som har nämnts i olika nyhets- och medier. Och där har jag den kompetensen, och då känner jag att liksom, har vi en politiker där som kan finnas på plats, så finns det en stark röst som kan påverka mycket mer. Sen finns det naturligtvis de här assyriska frågorna som jag känner hamnar ofta i skymundan bland politikerna. De nämns väldigt sällan, och då tyckte jag också att det behövs en stark assyrisk röst i EU-parlamentet som jobbar med de frågorna som berör just assyrierna i hemlandet, just vad gäller de demokratiska rättigheterna. Och sen det sista är egentligen mer en komplement till den här starka miljörörelsen som vi har. Jag tycker att Miljöpartiet har en väldigt stark miljöpolitik, men det behövs också andra delar också, och det är den ekonomiska biten, den känner jag att jag har, och har man den ekonomiska bakgrunden så blir det lättare också att föra den politik bland andra politiker. Mm. Om vi håller oss några sekunder till det här med frågor som berör det assyriska folket, assyriefrågan. Kan du ge något exempel på vad tror du skulle kunna göra i EU-parlamentet för det assyriska folket, för att lyfta upp de assyriska folkets frågor? Menar du att du skulle ha större möjligheter, eller hur har du tänkt? Alltså naturligtvis, att kunna förändra, det beror helt på vilka andra politiker man har med sig. Det beror också på hur situationen ser ut just vid det aktuella tillfället. Vissa saker kanske man kan så som kan ge frukt om 5-10, kanske längre tid också. En del kanske man kan göra lite mer direkt när man väl träffar andra politiker i hemlandet som har lite inflytande och på så sätt påverka. Ni känner till exempel möjligheten att få en provins i Nineveslätten. Sen finns det frågor i Turkiet också vad gäller de här konstitutionella ändringarna, så där kanske man kan göra också vissa påverkan vad gäller minoritetsstatus och så vidare. Så det beror på lite land, det beror på också situationer, och det beror på också vilka man kan få med sig i parlamentet. Men i och med att det knappt nämns, alltså assyriernas rättigheter, bara att det finns en röst som just bara nämner det kommer ge en stor, mycket större eko om vad det är just nu. Så absolut kommer det påverka. Robert, så vitt jag vet så är du också, står också mycket nära assyriska folket. Du är själv assyrier naturligtvis. Men du bevakar, du följer upp, utvecklingen för det assyriska folket i olika frågor då. Finns det någon fråga som du går och tänker det här, om du skulle kunna sätta fingret på någon fråga och säga det här skulle jag kunna påverka för det assyriska folket om jag hade lyckats komma dit? Självklart. Alltså, det är viktigt att komma ihåg att EU-parlamentet, parlamentariker där, har inte motionsrätt. Det vill säga han kan inte lägga ett förslag att hela EU ska erkänna Seyfo. Mm. Så det är problematiskt. Men det som man det har kan, man inte alls. Man har inte det som enskild ledamot. Men vad man har är påverkansmakt. Om jag åker ner till KRG som MEP, alltså Member of European Parliament, så väger det mycket starkare än att jag åker ner dit som svensk riksdagsledamot. Mm. Det måste man ha i minnet. Men den viktigaste frågan som jag skulle vilja ha drivit i Europaparlamentet är egentligen biståndsarbetet. Det vill säga, hur riktar vi bistånd till Mellanöstern? Vad ställer vi för krav på dem?
Jag vill att biståndet till exempel skulle riktas till civila samhället och inte till exempel till den irakiska staten som bryter mot mycket mot mänskliga rättigheterna och särskilt assyrernas rättigheter. Att ställa kravet att det ska gå till civila samhället och det ska också ställa kravet att det ska gå till de mest utsatta grupperna i Mellanöstern hade varit kanske den viktigaste frågan som jag skulle drivit. För att för mig är, jag arbetar med flyktingfrågor jättemycket, men den är ju generell. Men att stötta det assyriska folket handlar egentligen om att stötta de som finns kvar i Mellanöstern. Att de ska få en bra levnadsstandard, att de ska få en god utbildning, att deras kultur ska kunna finnas kvar. Och där kan man faktiskt rikta EUs bistånd till just de mest utsatta grupperna. Och därigenom förebygga utvandringen från... Givetvis, och det är egentligen den viktigaste frågan idag. När det kommer till de assyriska frågorna så måste synfältet vara framåt. Och inte bakåt. Och det är väldigt, alldeles för många människor som har synfältet bakåt. Till exempel när det kommer till, vi diskuterar Seyfo, så måste vi se vad är det som gör Seyfo speciellt som kommer få andra att väcka liksom, tankarna kring den. Och det handlar om förnekelsen. Vad är det som gör att Turkiet 99 år senare fortfarande måste förneka ett folkmord som inte de var med och gjorde, utan det var deras farföräldrar, förfäder. Så synfältet i min politiska gärning är framåt. Okay. På tal om att hjälpa folket på plats i hemlandet. Jag kommer att tänka på autonomifrågan som Isak nämnde. Nineveslätten som har varit på tapeten ett tag. Men sen följde en viss tid i glömska så att återaktualiseras från tid till annan. Så vad skulle ni, ni får svara var och en naturligtvis. Hur skulle ni se på en framtida autonomi i Nineveslätten? Jag kan börja. Nej, men jag ser faktiskt, ärligt talat, det ska vara uppriktigt med det. Jag ser Nineveslätten som det enda området där det finns en realistisk chans idag för det assyriska folket att överleva. Utan Nineveslätten så kommer vi inte kunna ha en kultur som kommer överleva genom tiderna. Vi kommer inte kunna ha språk som överlever eller liksom, folkligt sett. Och det viktigaste med Nineveslätten är att det ska bli bra struktur, bra system. Och där tittar jag väldigt mycket till hur den israeliska staten gjorde när man byggde upp Israel. Det vill säga man arbetar med kibbutzer, man arbetar med att man skickar dit folk på sommaren så de lär sig hemspråket, diasporan, det vill säga. Man satsade mycket på infrastruktur, man satsade på demokratiarbete i den regionen. Så mycket att titta på där. Och det viktiga för mig är egentligen att i den här rörelsen så ska inte bara vi satsa på infrastruktur om det händer så. Vi ska bygga hus eller sånt. Vi ska också bygga kulturen, språket, gemenskapen. Vi ska se till så att människorna som bor där ska ha det bra. Och vi ska se till så att människorna som lever i diasporan ska ha tillgång till det här området. Så med andra ord, även den kulturella och sociala infrastrukturen måste byggas? Absolut viktigaste. Vad tycker du, Isak? Är det... ett realistiskt önsketänkande, är det möjligt, genomförbart eller är det bara en dröm som vi, ja, önsketänkande? Det är definitivt en dröm som jag tror vi alla delar och jag tror också att... Men är det genomförbart? Är det genomförbart realistiskt? Allting är genomförbart. Det handlar egentligen om att kunna dels förstå de politiska systemen, dels förstå vilken förhandlingsläge man har när man väl sätter sig och träffar de här politikerna som har de här påverkanmöjligheterna. Så naturligtvis finns den möjligheten. Och vi vet också att ibland är det bara en spel för gallerien eller spel inför olika val. Det här ska man ha med sig också när man väl träffar de här. Men möjligheten är en definitiv möjlighet. Och det gäller också att kunna presentera sig. Ja. Men samtidigt också ser vi också alltså olika splittringsförsök. Vi måste känna till få en helhetsbild när vi väl träffar dem. Och det tror jag också att många av oss som är insatta i det här känner väl till också. Så möjligheten finns, definitivt. Det här är en mycket intressant fråga och stor fråga av stor betydelse för assyriska folket. Men anledningen till att jag tar upp det här just nu är att jag undrar om man hade ett par representanter i EU-parlamentet eller ett par assyrier, ett par personer. Skulle man kunna påverka den här frågan i rätt riktning i EU-parlamentet? Skulle man kunna, finns det forum att jobba och lobbya för det? Finns det de här möjligheterna? Absolut.
Ursäkta. Nej, alltså det är en självklarhet. För ett halvår sedan så var flera, det var en konferens som hette alltså för olika kristna minoriteter i just EU-parlamentet för att ta upp de kristna minoriteternas rättigheter. Och då var det också, alltså förutom assyrierna var det kopterna. Du hade ju själv åkt dit. Ja, precis. Jag var en av dem också. Ja. Som, och där träffade vi egentligen den största alliansen som heter CPP, alltså den Christian People's Party. Som är egentligen de som har den största makten i parlamentet. Och bara av att träffa dem och, fick, och att få höra att de knappt kände till assyrierna. Visar är det så illa? Så illa. Alltså ofta också som politiker när jag träffar en grupp folk så brukar jag läsa på. Mm. Bara för att åtminstone förstå egentligen vilka det är jag träffar. Alltså bara att de inte ens har kommit så långt visar egentligen hur lång startsträckan skulle vara. Men absolut, alltså bara den korta tiden vi hade visade och gjorde att de hade en enorm intresse. Alltså det talet som Atiya Gambri och Nuri Kino höll gjorde att liksom intresset stärktes. Så om vi har och det var ju bara egentligen en 5 minuters tal per person. Om vi har 2 politiker som är där och träffar dem varje dag, då är det enorma möjligheter. Enormt. Ja. Det ser vi, alltså det kan vi bara konstatera hur mycket vi förlorar politiskt på att inte ha någon assyrisk politiker. Trots att man inte går dit som assyrier, alltså man är inte assyrrepresentant för assyriska folk, men ändå så har man de här möjligheterna att driva olika frågor i den politiska arenan för det assyriska folket. Det är jättesynd att ingen av vårt folk lyckades komma upp. Och med detta vill jag också komma till den oundvikliga frågan, varför misslyckades vi? Jag säger vi för att jag tar det här som en förlust för alla och för oss alla. Alltså jag vet fortfarande inte hur det har gått för var och en av er. Det enda informationen vi har, det är vad vi har hört från massmedia, tv och tidningar och valmyndighetens resultat som de har publicerat. Men jag är intresserad, jag är nyfiken på hur gick det för er i jag menar, Miljöpartiet gjorde stor framgång, men du kom inte med i alla fall. Hur gick det med personkrisen? Både för dig och Robert. Det ska vara intressant att höra vad ni har uppnått. Ja, det är som du säger. Miljöpartiet har fått en enorm... Alltså det var egentligen ett succé för partiet. Vi dubblade från 2 till 4. Det kan man minst säga. Precis så... Ja. På så sätt känner man en enorm stolthet i alla fall att vi har lyckats så bra. På det personliga planet måste jag erkänna att jag är mindre nöjd. Jag fick 1400, knappt 1500 kryss, vilket var mindre än beräknat. Och vad det beror på, det kanske är nästa fråga. Ja, det måste vi behandla det också. Ja. Men kort handlar det egentligen om... förberedelserna och liksom allt som har skett på resans gång som har gjort liksom att man inte har lyckats så som man hade hoppats och planerat. Men det, du sa, vi kommer till det Robert också med samma fråga, men först vill jag fråga, du säger mindre än väntat, vad hade du räknat med? Jag gick in till EU-parlamentet alltså som kandidat för att jag ville lyckas komma in i parlamentet. Självklart. Och då skulle det krävas över 20 000. Så det är en enorm besvikelse. Mm. Det, men hade du väntat att det skulle bli så mycket personröster? Innan jag kandiderade, ja. Under resans gång blev det bara mindre och mindre och mindre. Mm. Och vad beror det på? Som jag sa, förberedelserna gick inte som det var tänkt. Och sen när jag väl mötte folk, när jag träffade den här entusiasmen som jag hade, som jag märkte att inte det delades av alla andra, så liksom insåg jag att chansen liksom minskade efter varje träff jag hade. Det var väl det.
Du blev mer och mer besviken redan innan valet. Ja, det skulle jag. Du insåg, att verkligheten är vitögat, om man säger så. Ungefär så kan man säga det. Ja, mm. Ja. Jag kan förstå din besvikelse. För 1500 röster, det är inte mycket. Som en droppe i havet jämfört med vad som, man tänker på vad som krävs för att du skulle komma dit. Ja, det finns säkert olika orsaker till det. Du nämnde en dålig organisation i förberedelsestadiet. Men kan en annan orsak vara så att vårt folk inte har förstått vidden av det här? Inte har förstått betydelsen av att Isaac Betsimon, vad han kan göra för sitt folk om han kommer upp till EU-parlamentet. Kan det brista där, jag menar, i informationen? Det är en av många faktorer. Mitt kampanjande, den var inte så, liksom, den spreds ju inte, den fick ju inte den effekten som det var planerat. Det är ju naturligt, och då faller det naturligt att det inte många, att den inte har nått de röst, alltså de som jag hade förhoppningar på. Så så folket har inte förstått riktigt kanske? Ja, de som har förstått, men sen finns det andra faktorer också. Jag är miljöpartist, det är inte ett typiskt assyriskt parti, det tänker inte jag sticka i stolen. Jag känner en till assyrier som är miljöparti. Bara en sån sak. Uh-huh. Så många tillhör den röda Röda falangen. Så dels gäller att övertyga dem att socialdemokrater eller vänster. Ja, precis. Dels gäller att få förtroende för mig, och sen dels gäller det att få dem att gå över från den röda till den gröna. Kan jag få kommentera på den frågan? Ja. För det första, när det gäller för både jag och Isak har skrivit gemensamt. Mm. Så. Många har bilden av att socialdemokraterna... Ni hade visst en gemensam affisch till och med. När vi hade en gemensam Facebook-kampanj. Någonstans såg jag bilden på er båda. Självklart. Men det handlar för mig om att den viktigaste punkten är politisk apati, säger jag. Mm. Alltså det assyriska folket, svenska syrierna, lever i politisk apati. Man är inte politiskt medvetna. Man känner inte till sina politiker. Man vet inte hur man ska rösta. Man vet inte ens om man röstar. Jag skulle gissa att 25% av assyrierna i Sverige ens har röstat i det här valet. Alltså det är jättelåga siffror. Jag brukar kalla dem för kaffe- och kakaföreningar. Om ni sitter på assyriska föreningen och sitter och spelar konkan och dricker kaffe och kaka. Så. Den svenska politiken... Är... Kaka och konka. Kaffe och kaka. Man spelar konkan. Okay. Så. Och man deltar inte i politiken. Man gnäller och sen går man inte och rustar. Och så. Det är en jätteviktig faktor, och det var därför som vi hade den här Facebook-sidan. För att jag är ju alliansen, jag tillhör alliansen, och Isak tillhör den rödgröna röran, som jag brukar kalla honom för. Ska vi ta den här? Men tanken var att vi driver, jag tycker Isak är helt fantastisk, vi driver väldigt liknande assyriska frågor. Men jag ville med den här kampanjen kunna få folk att inse, vi är två duktiga kandidater. Är du höger, rösta på Robert. Är du vänster, rösta på Isak. Jag är inte vänster. Rödgrön röra. Så. Det var en blandning. Men det var den viktigaste delen av kampanjen. Så. Den tycker jag är jätteviktig. Men en annan sak som måste föras fram i den här frågan är... Jag och Isak är väldigt engagerade i flyktingfrågor, till exempel. Och det sämsta partiet för Sverige är Socialdemokraterna i flyktingfrågor. Men folk röstar automatiskt på ett parti som inte ger dem någonting tillbaka. Traditionellt tänkande. Man tror, vi fick vårt asyl på grund av Socialdemokraterna. Mm. Nej, det fick ni inte. Ni fick det genom att Folkpartiet och Socialdemokraterna och flera andra partier genomförde en annan flyktingpolitik på 70-talet. Mm. Men man slentrianröstar på Socialdemokraterna, alternativt att man inte röstar alls, men gnäller. Jag är helt övertygad om att assyrierna är det största folkgruppen i Sverige som inte är politiskt aktiv. Alltså av de stora minoriteterna. Som är minst aktiva. Som är minst aktiv politiskt. Ja. Alltså det här med vilket parti som har gjort vad för det assyriska folket. Även om det skulle vara så att... Om det skulle vara Socialdemokratiska partiet som har... beviljat uppehållstillstånd för en gång i tiden, så behöver det inte betyda att man alltid hela livet ska rösta på det partiet. Nu ser jag inte emot, jag ser inte att
hoppas att tittarna inte ska missförstå mig. Det är inte partipolitik jag menar. Men oavsett vilket parti det är. Man ska inte låsa sig för det partiet. Men om det är Folkpartiet eller Miljöpartiet. Mm. Det är jätteviktigt att läsa sig till, fråga och tänka igenom, analysera. Är A-partiet samma parti som det var för 30 år sedan? Är B-partiet förändrat så att det står mina tankar närmare idag än vad det var för 20 år sedan? Självklart, det är det jag sa från början, synfält framåt. Man måste titta framåt. Vilka kommer lösa den assyriska frågan framåt? Jo, men det kommer troligtvis vara en assyrisk politiker, svenska assyrisk politiker som kan göra mer. Jag menar, Folkpartiet, ja, vi har Cecilia Wikström som är präst i Europaparlamentet som är jättedriven assyriska frågor. Men om du ställer henne, hon är jätteduktig, men om du ställer henne mot mig, det är klart att jag kommer kanske driva dem ännu mer. Därför att du är ju en assyrie, det är ju på ett naturligt sätt. Så, självklart. Ja. Och, menar, hon gör jättemycket, hon skriver på debattartiklar som jag skriver. Så, och det är bra för henne, men för att ta det här extra steget. Jag förstår. Ja. Robert, hur många röster fick du? Jag fick, vad var det, 2850 och kom femma i mitt parti i röster. Men det räckte inte? Nej, men det visste jag redan. Du visste det? Ja, men min målsättning var inte att komma in den här gången. Det är första gången jag ställer upp. Hur många röster skulle du ha haft, ha fått för att... 17, 18, 19 tusen. Men det viktiga i det här sammanhanget är, i mitt parti, är du inte en av de tre toppkandidaterna så kommer du aldrig nå de kryssen. Om du inte är kändisen innan. Så. Men jag kallas ju för en kryssraket av våra ministrar. Alltså jag lyfte mig själv från 8:e plats på listan till 5:e plats på listan. Jag slog, alltså, det är fantastiskt. Ja, absolut. Jag slog Kvinnoförbundets kandidat som har jättemycket pengar bakom sig. Jag slog Ungdomsförbundets kandidat som också har jättemycket pengar bakom sig. Jag genomförde en kampanj på egen hand. Väldigt lite pengar. Lyckades bli fjärde kryssad i de flesta distrikten, men du, i Sverige. Men det kanske får bli ett sätt att sondera terrängen för dig. Givetvis. Inför riksdagsvalet. Givetvis. Vad säger du? Absolut. Jag fick 700 kryss i Göteborg i det här valet. Det är valet. Inte lite det. Och det är hälften så många som röstar jämfört med riksdagsvalet. Och jag behöver ungefär det dubbla för att komma in i riksdagen. Så att min målsättning är att ha en 10 gånger större kampanj och nå ut till fler människor i riksdagsvalet. Men det är självklart som att jag tar det här som en seger. Jag är inte besviken. Om 5 år kanske jag har chans på en toppplats. Ja. Och det är det viktigaste. För då är det så att partiet tar fram ditt material. Partiet har en politiska sekreterare som följer dig i landet. Du får en bil, du får tidningarna vill höra av sig till dig. I mina ögon så är det liksom den målsättning jag har. Att bli en toppkandidat i framtiden. Och det kan jag inte önska mig i mitt första val. Jag är 28 år gammal. Jag har varit aktiv i 3,5 år i partiet. Det går. Men du har kommit till en bra bit. Jag tänker vara toppkandidat. Och jag tänker bli partiledare i Folkpartiet i framtiden. Eventuellt statsminister. Varför inte? The sky's the limit. Om man inte tror på sig själv, vem annars ska tro på en? Ungefär. Det viktigaste är att du ska ha självförtroende. Tro på dig själv som du säger. Ja. Lite för mycket självförtroende. Nej, det är bra. Det är bra. Jag vet inte om man kan ha för mycket av den varan. Hörrni, det fanns fler kandidater från vårt folk. Nu ska jag inte säga assyrier eller syrianer, utan jag ser från vårt folk, assyrier och syrianer, för det är inte alla som bekänner sig till det ena eller det andra namnet. Så vi ska inte gå in på det, men hur gick det för dem? Det gick bättre för dem. Vilka var det? En sosse som var Metin Rahavi, och sen en kristdemokrat, Yusuf Aydin. Det gick bra för dem. Men alltså ändå inte tillräckligt för att få plats. Men... Så ingen av vårt folks kandidater eller ingen assyrier-syrian har fått tillräckligt antal röster för att komma? Nej, men det kan vi konstatera. Det finns ett problem i det här sammanhanget man måste tänka på. Det går inte att bli inkryssad i Sverige, i Europaparlamentet utan att ha, i mina ögon anser jag det, utan att ha andra människors stöd än assyrier. Det räcker inte med att bara... Och särskilt om du är socialdemokrat. Jo, och då behöver du 40 000 kryss. Du behöver ha 4 av 10 assyrier behöver gå och rösta. Låt oss säga på dig då, på dig bara. Men om 3 av 10 assyrier går och röstar, det räcker inte. Nej.
Du måste ha stöd från andra människor också. Det krävs en oerhört total mobilisering av alla assyrier som bor. Det är lite som Robert säger också, det här med politisk apatin. Summerar vi bara våra personkryss och låt oss anta, även om det inte stämmer, att alla som bara kryssade på oss bara var assyrier, men det vet vi att det inte stämmer, så skulle det inte räcka för någon av oss kandidater. För ofta när man hör, när man går och träffar de här, så säger de, varför hade vi inte bara en assyrier? Då skulle det vara lättare, då skulle det vara större chans. Men det är möjligt att det skulle bli större chans, men det är fortfarande, resultatet visar att vi fortfarande inte ihop med övriga röster. Ja, ja. Nej, det skulle kanske ge resultat. Ja, men det kommer ge resultat om 5 år om jag ställer mig igen. Nej, men liksom, summerar vi våran, det blir kanske 10-11 000 kryss. Det skulle inte räcka för något parti, oavsett vilket parti tillhörighet, så skulle det inte räcka för att få en post i EU-parlamentet. Ja, men alltså, jag är övertygad. Jag fick knappt några syriska väljare. Mm. Alltså, kanske 200-300 av mina 2800 väljare, eller vad det blev, var assyrier. Tror du? Och det är inte viktigt för mig heller. Jag kommer fortfarande driva de assyriska frågorna. Oavsett om jag har assyriska väljare eller inte. Men för mig, jag vill bli bredare generell svensk politiker. Mm. Och jag kommer driva assyriska frågor. Oavsett om du tycker om mig eller inte. Och oavsett om du röstar på mig eller inte. Det är liksom den målsättningen. Rätt inställning. Ja, för jag tänker inte ändra mina åsikter. Jag har åsikter som stämmer överens med de flesta assyrier. Men jag tänker inte låta någon annan bestämma hur min politik ska se ut. Naturligtvis ska du följa din egen övertygelse. Det tycker jag, det minsta man kan förvänta sig av en politiker. Annars är man inte ärlig mot sig själv i första hand och sen mot folket. En fråga i det sammanhanget som jag tänker på, det är att hur har våra organisationer, föreningar, riksförbunden, tv-kanalerna som vi har på olika håll i Sverige fortfarande, men som går under olika benämningar men ändå tillhör det här folket. Hur har de hanterat eller ställt upp i den här kampanjen för våra kandidater, låt vara från olika partier, men ändå. Vad är er syn på det? Ni hade säkert vissa förväntningar, det skulle jag ha, på de här föreningarna och tv-kanalerna, att ställa upp och bedriva kampanjer, i alla fall stödja i alla fall. Och det har ni också haft, skulle jag tro. Och med facit i handen, om man tittar på, om ni skulle göra en liten utvärdering. Hur har de agerat eller inte agerat? Vad tycker ni? Vill du börja? Alltså jag tror de föreningar som jag har sökt och velat träffa för att ha möjligheten, de har ställt upp. Så alla de ska ha en tack. Det har varit blandat hos olika kyrkor. En del kyrkor säger ja, en del säger att de inte vill ha någonting alls. Så det fanns kyrkor som stängde dörrarna, du fick inte komma och tala för... Men det var inte mot mig specifikt, utan de sa att inga politiker ska få komma till våra kyrkor för att presentera sig. Så det var olika. Och sen har mottagandet varit lite olika. Och det var lite det jag sa när jag märkte hur... den här drivet, den här känslan av att få in en assyrier i parlamentet, där var det också olika. En del liksom kändes som att de gjorde sin plikt, bara okej, här får du din och då får du säga ditt. Andra var okej, nu ska vi hjälpa dig, nu ska vi ringa runt alla medlemmar, nu ska vi se till att de ska rösta på dig. Så det har varit lite olika, det är väl kort mitt svar. Okej, men du är inte besviken, man säger så på... Alltså man hoppas ju alltid att de har samma entusiasm, men alla får ju agera. De kunde ha gjort mer, menar du? Men jag tror alla får ju agera på sitt sätt. Liksom. Jag kan inte kräva av föreningen att arbeta för mig ideellt. De gjorde det jag bad dem om. Jag har inte krävt att de ska liksom gå och knacka dörr på alla. Jag har bett alla göra det. Men nu har du fått en hel del erfarenheter tack vare den här kampanjen. Så till nästa gång har du i bagaget som du kan... Absolut. Alltså, hela den här kampanjen har gett mig en enorm erfarenhet. Ja, jag menar det. Det ska jag verkligen ta med mig. Och det kommer jag ha med mig också till nästa.
nästkommande val. Robert, du sa tidigare att du inte fick särskilt många röster från det assyriska folket. Men ändå, har du varit i några föreningar och talat för dig själv och försökt sälja dina argument? Ja, en del ändå. Jag tror inte lika mycket som de andra kandidaterna har varit. Jag har varit med på några debatter och sådär. I assyriska föreningar? Då. Några stycken. Okay. Vi kan, låt oss inte säga att det är för många, för det var det inte. Okay. Och sen har jag varit i de assyriska kyrkorna lite grann i Göteborg. Så. Men jag kan upprätta med det att jag är inte direkt besviken heller, för jag hade inte förväntat mig något annat. Jag sa i början, jag tycker att vi lever i politisk apati. Jag tycker att vi behöver bli bättre organiserade. Jag kan vara öppen med att tycker att vi behöver, alltså jag tycker Afram Jakob gör ett jättebra jobb som ordförande, och vi behöver lyssna mer på vad han säger och tycker för att organisera oss bättre. För jag tror att den vägen han ställer in på, han vill organisera mer, han vill ha mer engagemang i de politiska frågorna. Och jag tycker att man ska ta bort de här kaffe- och kakamötena och göra dem till politiska möten. Det är alldeles för mycket konkan liksom. Alldeles för mycket att man kan till exempel Real Madrids uppställning utan till, men man vet inte vilka Isak Betsimon eller Robert Hanna är. Mm. Det är sannerligen en stor brist. Det är en jättestor brist. Varför jag inte förväntar mig så mycket är för att vi ligger efter. Jag ska vara väldigt uppriktig med det, och det här kanske kan vara bra anledning för folk att arbeta hårdare, men om du tittar på hur kurderna organiserar sina väljare. Hur lyckades, vad heter hon, Evin Cetin få in 21 000 röster för sig själv hos Socialdemokraterna i förra EP-valet? Ja. Hur lyckades andra kurdiska politiker eller andra minoritetspolitiker lyckas samla sina väljare och röster på ett helt annat sätt? Mm. Jo, för att man inte splittrar det. Man bråkar inte internt. Man sitter inte och dricker kaffe och kaka liksom. Man arbetar. Och jag tror att Afram Jakob är på rätt väg. Så. Och Assyriska föreningen är på rätt väg. Men vi behöver mer stöttning. Jag tycker ju Isak är en fantastisk kandidat. Jag vill inte skicka dem. Alltså, miljöpartisterna är inte särskilt bra. Så. Men Isak Betsimon litar jag ju på. Jag vet att han kommer driva de assyriska frågorna väl. Det är jätteviktigt. Jag tror också att vi behöver sluta vara rädda på att peka ut någon som den mest bästa kandidaten eller det bästa partiet. Man behöver ställa krav. Jag menar, jag vill att Assyriska föreningen ska ställa, Assyriska rörelsen ska ställa krav på alla svenska partier och göra en utredning om vilken de tycker har de bästa frågorna idag. Ja, du påminner mig om en vän som var moderat riksdagsledamot för några år sedan. Okay. Men han var samtidigt med i styrelsen för Assyriska kommittén för, eller Svenska kommittén för assyrier. Ah, okay. Och vid något tillfälle vi skojade lite, så han frågade vilka jag skulle rösta på. Så jag sa, Oskar, jag tänker inte rösta. Jag brukar inte rösta på Moderaterna. Men dig personligen skulle jag gärna rösta. Mm. Så när du ser om Isak. Ja. Nej, men ja, jag kan väl också säga att Robert är en fantastisk. Och jag kommer, jag tror ni båda är och jag kommer till och med, alltså, om folk rekommenderar vem som kommer driva bäst de assyriska frågorna i Göteborg, så kommer jag nämna, som miljöpartist kommer jag nämna den här folkpartisten. Ja, definitivt. Och jag vill också bara... Just det här med aktivismen också. Alltså, det finns många föreningar runt om i Sverige som är partipolitiskt obundna. Men de driver ändå en lobbyism för deras egna frågor. Det finns, nu tar jag de här som jag känner till ganska bra. Det är Greenpeace, det finns Naturskyddsföreningen, det finns alla. De kontaktar alla partier, de ställer de här frågorna som de själva vill att partierna ska driva. Och sen efter presenterar de vilka partier de tycker är bäst. Mm, mm. Och det är fortfarande att vara partipolitiskt obunden. Det betyder alltså att de samarbetar med partierna. Alltså vi som, och det är det här assyrierna tycker jag behöver vara mycket starkare på. Visa vilka partierna, vilka politik de vill driva. Och sen därefter säga att det här tycker vi är bäst. Det behöver inte betyda att de är per automatik medlemmar i Folkpartiet, Miljöpartiet eller vad det nu kan vara. Kravet som ställs... Eller det som krävs av oss assyrier, det är att vi måste tänka dubbelsidigt. Dels måste jag tänka, vad är min politiska övertygelse? Vilket parti står mig närmast, mina tankar, min övertygelse? Men sen måste jag också tänka som assyrier, inom citationstecken, vilka politiker är beredda, är villiga att driva
mina nationella frågor, med politiska frågor som berörde assyriska folket. Till exempel den autonomifrågan som vi berörde i Irak, Nineveslätten. Till exempel Seifo-frågan ännu en viktig fråga. Mm. Vilka partier, vilka politiker är beredda, så litar jag på att han eller hon kommer att driva de här frågorna, göra lobby för de här frågorna. Så det ställs större krav på oss än vad man tror egentligen. Det måste vi helt enkelt. Men får jag säga en sak där? Ja, alltså, jag vill ju att Assyriska föreningen, Assyriska rörelsen ska pressa mitt parti. Alltså, jag är öppen och tydlig med mitt parti, inom mitt parti, att jag är besviken på att vi inte har ratificerat erkännandet av Seifo. Så, jag är det. Men det är aldrig för sent. Nej, det är aldrig för sent, absolut. Men jag behöver stöttning. Ja. Så. Jag behöver stöttning från Assyriska rörelsen där de sätter press på partiet att lyssna på människor som mig. Det räcker inte. Alltså, det räcker inte att vi är många assyrer i Folkpartiet, utan det måste bli en så pass viktig fråga för partiet att de kommer vilja göra det här. Folkpartiet vill ju driva igenom det här, men det är Moderaterna som säger nej. Och om det vore så att det vore en extra prioriterad fråga för Folkpartiet, så hade de ställt det som ett krav. Nu ställer man inte det som ett krav. Där har vi någonting att jobba på. Ja, och jag är öppet kritisk mot min egen parti i den här frågan. Det är bra att du säger det. Ja, självklart. Ja, ja. Vi närmar oss slutet. Vi har kort tid på oss. Jag skulle vilja återkomma till det här. Era framtida planer på den politiska fronten. Har för avsikt, du är redan bestämt kandidera Absolut. Till riksdagen. Ja. Hur stora är chanserna? Mm. Kan vi säga någonting om det? Alltså, jag kandiderar på två fronter. Dels i Stockholm, där jag är nummer 11 på Folkpartiets lista. Högst upp av icke-sittande ledamöter och statsråd. Så. Men Elva är bra plats. Det är en jättebra plats, men det är inte en garanterad plats. Nej. Och det är jättesvårt att... Vad ska det vara för att det ska anses som garanterat? Tre, tionde. Fyra? Tionde. Om vi vinner valet. Ja, ja. Men i Göteborg är ju... Alltså om ni vinner valet. Men det viktiga för mig, jag flyttar ner till Göteborg om ett par veckor. Och jag är femma på Göteborgs riksdagslista. Och kan man kandidera från två distrikt? Ja, absolut. Mitt parti ville ha mig på Göteborgslistan också. Och där är jag nummer 5. Och jag behöver 1500 kryss i Göteborg för att bli nummer 1. Och jag tänker skaffa 1500 kryss. Det är inte så svårt då. Med tanke på hur många du har fått i EU-valet. 700. Men, så det borde gå? Det borde gå, men jag behöver den assyriska rörelsen bakom mig. Och jag behöver kampanja väldigt mycket. Och jag tänker ge 1000% för att komma in. Så. Synd att du inte jobbar i Göteborg. Då hade du fått min röst. Nej. Ja. Vi får önska dig lycka till. Vi håller tummarna för dig. Tack. Och vi får naturligtvis diskutera på vilket sätt vi kan hjälpa dig, både på det personliga planet och som Assyria TV. Så vi har anledning att diskutera vidare de här frågorna. Toppen. Lycka till. Tack så mycket. Isak, vad har du för planer för framtida politiska aktiviteter? Just det politiska, just nu kommer jag kandidera för kommunfullmäktige i Botkyrka. Jag står som nummer 6 där och chansen är stor om opinionen ser ut, alltså om det ser ut så som det gjort senaste valet, så finns det en stor chans. Du hoppas inte på att ni ska ta... Just nu, idag har vi 4 platser. Vi har blivit mycket, mycket större sedan senaste valet. Och vi har fått en stark positiv energi bland alla nya medlemmar. Så vi tror att vi kommer få en stark kampanj och som kommer resultera till mycket bättre resultat. Du tänker inte... Jag kommer bedriva lite personkampanj och... Mm. Förhoppningsvis får jag runt 200-300 kryss och så i alla fall. Räcker det med... I kommunen så borde det räcka. Det är inte särskilt mycket. Det borde du få hur lätt som helst. Ja, men det gäller att inte göra samma misstag som i europeiska parlamentsvalet i alla fall. Ja, nu vet du hur du ska jobba. Absolut, definitivt. Du har som sagt erfarenhet av mig i bagaget. Du Isak, vi får önska även dig lycka till. Och vi håller tummarna för dig. Och är det någonting vi kan göra för dig så
återkom gärna så det kommer jag, får vi ställa upp för er och jobba. Oavsett vilket parti ni representerar, tycker jag. Ni är så fantastiska personer. Ni förtjänar att komma upp i politiken. Tack så mycket. Tack för att ni kom hit. Tusen där sätter vi punkt för programmet. På återseende. Ha det så bra. Tack och hej.